demonstrationen. Nu börjar vi demonstrationen. Hoppas att Gud hjälper oss för att lycka våran enda mål och belöna oss. Var snäll och koncentrera. Idag demonstrerar vi mot diktator Kinas regim som har ockuperat Östturkestan, Tibet och Mongoliet. Vi demonstrerar mot diktator och terrorist president Hu Jintao och Xi Jinping. De har rånat Östturkestanens rikdom och utvecklat i ekonomi. Men de har inte utvecklat i mänskliga rättigheter, även i mänsklighet. De dödar våran mammor, våra pappor, även barn och kvinnor. Men erkänner inte sitt fel. Nå den tiden satsar Kina mer pengar på att köpa varor. Men i framtiden ska de satsa pengar på att döda mer människor. Som de har satsat pengar på Babur Masudis olaglig verksamhet mot uigurer. Vi rekommenderar svenska folket, regeringen och riksdagen att vara försiktig när Kina vill köpa någonting från Sverige. Kina dare! Kina dare! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina mördare! Kina mördare! Vi vill ha frihet! Vi vill ha frihet! Vi vill ha frihet! Vi vill ha frihet! Vi vill ha rättighet! Vi vill ha rättighet! Vi vill ha rättighet! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina mördare! Kina mördare! Kina mördare! Kina terrorist! Vi vill ha rätt! Vi vill ha frihet! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Bojkotta Kina! Rättighet! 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 Frihet! Frihet! Vi vill ha frihet! Vi vill ha frihet! Kina terrorist! 进行今天到瑞典这个维吾尔人进行抗议的现场，来观摩的或者观看的中国人，你们都听着，维吾尔人不会屈服于中国的压力。维吾尔人的国家的名字叫东土尔斯坦，中国政府是非法占据了我们的家园，而且7月5号的血腥屠杀再次证明了中国在采取各种方式对维吾尔人进行血腥的镇压，以换取当地的经济利益。我们想让所有的能听懂华语的中国人听着。 Terörist prezidentlarga qarshi namoyish qilyapmiz. Ular bizning boyliqlarimizni bulantalan qilib boy bo'lib, bugun Shvetsiyaning dangliq markali Volvo zavodiga xaridor bo'lgudek darajaga yetdi. Ularni ho'kratgani, ularni boyqigani bizning boyligimiz. Ularni yavatgani bizning o'g'il qizlarimizning qonlari, ajdodlarimizning mollari. Ular bizning avlodlarimizni o'ltirgandan deb yana jidal majroning boshqarisini sababini biz Uyg'urlarga aytib. Hozir Uyg'urlar chekayotgan dard alam, jafo, zulmat qo'sh bo'lib, zulmga uchrab turib, yana zulmga sabab bo'lganlar deb dunyoda qonilyotdi. Shunga biz Xi Jinpingga o'xshash diktator prezidentlar Shvetsiyaga kelganda oldini to'sib yurib, keynidan qo'g'lab yurib, xalq olam oldida rasvo qilishga izchil tirishimiz. Boykotta
bästa herr utrikesminister. Med anledning av Kinas vicepresident Xi Jinping statsbesök i Sverige för att fira 60-årsjubileet av de diplomatiska förbindelserna mellan Kina och Sverige vill jag be er att ta hänsyn till den allvarliga situationen i Östturkestan, även känd som Xinjiang, hem för folkgruppen uigurer. Man får inte glömma att de kinesiska kommunistregimen också har brutit mot uigurernas mänskliga rättigheter i Östturkestan i över 60 år. Kinas kommunistiska regim har visat för världen att den varken hedrar folkrätten, det internationella samfundets krav på mänskliga rättigheter eller ens sin egen grundlag. Här vill jag be er att ta hänsyn till att flera uigurer har dömts till döden efter händelsen i Urumqi lördagen den 5 juni 2009. Då myndigheterna svarade på en pressmeddelande på militära åtgärder som resulterade i cirka 1 civila dödsoffer och mer än 3 000 gripanden. De officiella siffrorna var uppdelade på 1 folkgrupper. 137 han-kinesiska, burmesiska uigurer och en vår kongress som har fått internetrapporter direkt från Urumqi bestrider riktigheten i dessa siffror. En viktig rapport uppskattar till 800 till 1000 personer orsakade uigurer dödsnatten mellan den 5 juli och mer än 3000 uigurer greps. Vilken till upploppen är samma år uppskattat att minst 30 uigurer dödades och över 300 skadades. Statistiken stöder den turkiska premiärministern liknelse när han kallar våldet i Urumqi för folkmord. Jag uppmanar er och Sveriges regering att vidta konkreta åtgärder för att återupprätta rättvisan i regionen och för befolkningen och att utöva konkreta påtryckningarna på de kinesiska myndigheterna så att de upphör med dessa